Vad finns det för jobb i Hudik? Här är ett jobb på ett dagcenter. Vad gör man då? Man jobbar med utvecklingsstörda. De är inte farliga på något sätt, eller? Vad tror du? Du ska inte hålla på med massa uppmuntranden och så, utan det är korta kommandon som gäller. Får de göra några roliga grejer ibland, typ spela fotboll och sånt? Aj! Detta är kul. Jävla snö, jävla skojävel. Album. Såg ni älgen? Det finns ingen älg. Han står ju där. Kolla på han. Ser du den? Ja. Det står en kamel där också. Det står en polis där. Mm, det står en polis där ute. Oh shit. Det står en polis där ute. Jävlar. Ni borde ju vara med i amatörjakten, tycker jag. Vad tycker de om oss då? Det spelar ingen roll. Ni är skitbra. Jag fattar inte att du orkar göra det här, Alex. Jag fattar inte. Tack. Kan ingen få stopp på den här idioten? Du accepterar att din 30-åriga dotter är kvar på femårsstadiet. Det är bullshit. Det finns inga gränser. Jag tycker ni är fega. Jag tycker fan att det är ni som är utvecklingsstörda. Vad fan sitter du och säger? Ska jag anmäla er då? Ja! Ska du och jag är gifta oss? Nej. Gud vad du är tråkig. Somliga tjus.